Vad har vi för någon kommentar på Key West 2010? The King of Key West, det är alltså jag då. Vi har gått från klarhet till klarhet. Och nu är det klart att vi ska köpa in en bås. Och vi ska visa framfötterna på VM i Tallinn. Minst han? Annars känns det helt okej att ligga här i Karibien och surfa. Glida fram här och dricka öl. Hur gick det på dagens seglingar? Avslutande dagen? Ja, bloggmaster skulle ju styra då, men det blev ett jävla kött om att han seglade för lågt. Men annars så tyckte jag vi höll norrmännen ganska bra. Ja, det är ju viktigt. Ja.